Hej allihopa, det var Susanne här. Jag känner att jag är lite hes, men jag är lite nyvaken och sådär. Jag tänkte göra en ny shoutout-video nu. Så det är väl den 16:e som jag gör i ordningen. Dessa följare får en shoutout den här gången. Och det är en som kallar sig för Gusse05. En som kallar sig för Bojonem YT, en som kallar sig för Game Town och en som kallar sig för Aleximan 952. Så om någon av er ser på den här videon så varsågod för de shoutouts. Och det är bara att kommentera nedanför om ni vill ha en shoutout så fixar jag det sen när jag orkar och hinner och så. Alla som är trevliga och snälla mot mig och inte tjatar eller är dumma på något sätt får en shoutout. Och det är bara en shoutout per person, så ni får bara en det en gång alltså. Jag kan inte hålla på och sitta och ge samma person shoutout liksom 5, 10, 20 gånger liksom. Det gör jag inte, utan se till att ni ser på de här shoutout-videorna så att ni lyssnar efter ert alias slash namn då. För vissa har ju som jag sitt riktiga namn på sin YouTube-kanal och andra har alias namn. Så ni hör att jag har gett er en shoutout och så. Så likea den här videon om ni tycker om sånt och sådär. Och kommentera nedan och så som vanligt. Och gå gärna med, ni som är nya på min kanal, gå gärna med i The Susanne Squad genom att prenumerera på min kanal. Tryck på den lilla klockansymbolen här nedanför. För att få en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar någonting. Glöm inte att sprida kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack för att ni tittade. Hej då!